Landskapslabbet är ju en arena, en fysisk plats där vi har möjlighet att testa hur man kan anlägga och utveckla olika landskapselement som skogsbryn, ängar, skogsbestånd och vattendrag för en periurban och urban kontext och visa på hur man med en kreativ skötsel kan utveckla de här elementen också. Jag har varit här i 11 år nu och haft en roll att ta hand om det rent praktiskt genom att sköta området med egna idéer, men framförallt också med alltså förvalta andras idéer så att det inte bara liksom försvinner, utan det måste vara någon som håller ihop alla små saker här inne. Jag är koordinator för Landskapslabbet. Jag jobbar annars som forskare på Institutionen för landskapsarkitektur, planering och förvaltning. Och min roll som koordinator är mycket att försöka hålla ihop de här olika delarna som vi försöker jobba med här med forskning, demonstration och undervisning. Och försöka se ett lite större perspektiv och se det från ett forsknings- och undervisningsperspektiv. Egentligen har Landskapslabbet i Alnarp sina rötter ända tillbaka till tidigt 80-tal med professor Roland Gustafsson som såg ett behov av demonstration och forskningsytor för olika vegetationskoncept egentligen som kunde brygga mellan arkitektur, skoglig forskning och hortikultur. Man kan säga att Landskapslabbet har 3 ben och 3 viktiga aktörer, och det är ju delvis forskningen där vi kan testa olika koncept för att utveckla olika lösningar för urbant vegetationsbyggnad. Sen är det studenterna som en arena både för att kommunicera kunskap men också studenterna som aktörer i utvecklande av labbet som ett sätt att lära. Men sen också praktiker där vi kan demonstrera olika idéer så de lättare kan ta dem till sig och använda dem i deras praktik, men också att vi kan få praktikerna komma hit och prata om ett fysiskt landskap och väcka idéer kring vad vi borde titta på i undervisning och forskning. Skötseln är alltså i grund och botten rätt så konventionell skötsel. Utöver det så försöker vi att leka och skapa rum här inne. Och vi gör det med egna initiativ men också med andra människor som vi bjuder in. Man kan säga det att sådana här ytor som vi har här ute, den finns på många platser mer eller mindre i Sverige. Men det som gör unikt den här platsen, det är att vi har så pass mycket idéer och skötsel så att vi kan få de här små rummen som är liksom välskötta. Som sticker ut upplevelsemässigt. Och det kan man väl säga att det är ju en idé, ett koncept som vi tror väldigt mycket på, för 90% av det vi gör här är parkskötsel, kanske till och med skogsskötsel minst lika mycket ibland, med konventionell gallring. Naturvård också skulle man kunna kalla en del av det här, där vi lämnar ytor för fri utveckling också. Sen tar vi ungefär kanske 10% av det totala och lyfter ut och gör någonting väldigt speciellt. Ett exempel här bakom ju. Absolut. Och det är ju egentligen att det här skulle man kunna se som ett skötselproblem, egentligen rotskott av i det här fallet hybridas. Men här har Erik vänt på perspektiven och gjort det här till något intressant, en möjlighet, någonting som verkligen fångar de som använder det här landskapet. Och det här är ju ett ställe som det går knappt att ta en grupp förbi utan att folk ska stanna och ta ett foto. Så det är ju någonting som gör att ett ganska egentligen delvis konventionellt och väldigt ungt landskap plötsligt får väldigt stora värden. Och det är ju ett arbetssätt som man skulle kunna applicera på en rad olika situationer. Och genom att ha den här kombinationen och kontrasten också mellan, så kan vi med ganska små medel skapa väldigt intressanta miljöer.
Så det handlar om hur man kan egentligen få mycket effekt på liten yta väldigt snabbt. Och det är ju något som kanske eftersträvas. Sen samtidigt så är det ju en väldigt dynamisk ansats till att jobba med landskapet. Och det tror jag passar en urban situation som är väldigt dynamisk i sig. Och det är inga låsta stommar, utan det finns en hög resiliens både mot förändringar som vi kanske inte rår över, men också förändringar som andra brukargrupper, andra sätt att man vill bruka landskapet på. Jag tycker att den här platsen är ju ett exempel på det. Visar på den här dynamiken som är väldigt viktig, som man inte får tappa bort, som är väldigt intressant att jobba med i en urban kontext. Vi står ju i ett rum som består av träd. Men samtidigt så är det här rummet, så det är ett rum i rummet. Tänk att istället för att plantera allting med lite större individer och sen är det nästan halvklart från början, så här arbetar vi mycket mer att det får vara yngre plantor. Parker i städer i framtiden får vara mer dynamiska som liknar här. Ja, istället för att de designas klart från början. Verkligen vill engagera barn eller andra grupper, så öppnar det upp när man inte har låst designen. Nu är vi inne i det här väldigt lilla rummet, men det finns en skala ovanför det och sen finns det en ytterligare skala. Att just kunna hoppa mellan olika skalor, från planering ner i skötsel till design, och emellan dem vi försöker ha en dialog, och det tror jag är jätteviktigt i urban sammanhang. En dialog framåt och bakåt tidsmässigt, för vi tror ju inte att vi är så smarta så vi hittar alla lösningar här och nu, utan att historien och kanske kulturlandskap kan lära oss jättemycket, fast med en sån twist som ett sätt att jobba med, som nya lösningar för framtidens utmaningar. Och också titta framåt, vad finns det för utmaningar, men att det vi gör är ju alltid en dialog med platsen och den kontext och tiden vi är i nu. Där på de större frågorna från universitetets kanske lite forskningsflygande perspektiv, men sen också i dialogen med Erik försöka landa det här på en plats, en fysisk plats där vi kan demonstrera det här.